Chegotta eller Nipton. Om du dividerar ett tal med 200 blir resultatet 0,75. Så vi säger så här, den här är rutan, dividerar med 200. Resultatet blir 0,75. Eller 3/4. Det är lättare att se när ni skriver den i en blockform. Varför det? Vad har hänt med 200? Blev det 4? Vad ska jag göra så att det blir 4? Så dividerar jag med 50. Det betyder att om jag dividerar den här rutan med 50 så får jag 3. Så vad är talet då? Ja, det måste vara 150. Därför att 50 multiplicerat med 3 är 150. Eller 150 dividerat med 5 är 50 är 3. Så rutan är 150, det vill säga talet 150. Om vi multiplicerar med 200, då blir det 15 multiplicerat med 2 är 30. Sen vi har 3 nollor till, då blir det 30 000 istället. Det är lite mer knepigt kanske att hitta den där rutan än att hitta den där nästa frågan.